Prisutdelaren är mannen som ser ut som en blandning av Martin Rolinski och ett spädbarn. Han är en av 2007 års mest hyllade komiker och han heter Björn Gustafsson! Det var inte bara artister som samlades på Hovet i Stockholm när det var dags för 2008 års Rockbjörnen-gala. Den 21-årige komikern Björn Gustafsson var en av prisutdelarna, men bjöd även den jublande publiken på en riktig skrattfest. Känns fantastiskt. Det är så här. Jag tänkte passa på. Jag är inte så musikalisk liksom. Jag kan inte spela gitarr, jag kan inte ta baré och sånt där. Så jag tänkte köra som ett practical jokes på mina barn en gång. Så om kamerorna rullar så vill jag bara att ni bandar där. Jag vill tacka min mamma. Jag vill tacka min pappa. Jag vill tacka mina allra bästa vänner som har stöttat mig. Kungen. Björn Borg. E-Type. Och hon, den här blonda från 18s. Hon är en snygg. Hon är verkligen ett fantastiskt. Och nu gör vi ett klipp här bara snabbt. 2 år i rad. Det känns verkligen helt fantastiskt. Jag kan inte tro att det är sant. Pappa. När du ser det här, du sa att jag aldrig skulle kunna ta baré. Vad säger du nu då? Okej. Snabbt klippa bara. 3 år i rad. Det känns fantastiskt att vinna ett pris här 3 år i rad. Fastän man har slått utomlands och enormt, så är det viktigt att komma ihåg sina rötter. Så det är kul att komma hit och ta emot det här priset. Jag är första som har vunnit enskild artist i bästa svenska grupp också. Det är märkligt. Nominerade, men det är så många män som har vunnit det här priset, som har tagit en stackars tjej på kvällen. Du vet, när de har tagit emot det här, de tar med någon tjej upp på rummet och bär sig illa åt liksom. Jag önskar, om jag var en tjejgrupp och vann det här, jag skulle komma upp på scen och jag skulle hångla upp den lilla jävla prisutdelaren, så det finns inte alls. Jag skulle ta tag i han, hångla upp han i brygga, och det skulle jag göra. Jag skulle ta med han till hotellrummet, vet, binda upp han på sängen som ett litet kors här. Och så skulle jag samla min lilla tjejgrupp och kanske börja klä av varandra, vet, så här, och börja hångla med varandra i gruppen liksom. Och bara titta på honom. Är det här du vill, eller? Din lilla prisutdelare från Göteborg. Är det det du vill? Det skulle jag göra. Sen skulle jag bara köra på den här lilla stackars prisutdelaren. Så det kan jag säga. Det är inte att vara otrogen och dunka på honom hela natten. Alltså, det är det inte. Än som han är gift. Och det är det jag önskar när jag ger det här priset till Sahara Hot Nights! Ska jag springa fram då? De är så snygga! Är det du som...